Hallå kon! Jag behöver mjölk! Ge mig mjölk! Oh, ge mig min spillmjölk! Just det! Spelmark mjölk! Tack! Sambus, kan du vara lite diktare? Fjärktivare! Här sitter du på en soptipp och kollar på massa saker. Vad fan? Är du, har du en workbench? Nej. Är du, bygg huset nära mitt så vi kan göra vägar till varandra? Jag bygger det nära. Ja, jag ser det inte i alla fall. Ja, där är du. Fan. Du är nog färgblind. Färgblind? Du ser inte färgerna på Minecraft. Jo. Okej, okay, nu kan du höra jävligt många som klampa, boom, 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 boom. Och för det var min syster och min kusin som kom. Hörde ingenting. Nej, vad bra. För jag hörde bara boom, boom. Okej, jag ska inte... Var de chocka? Nej, faktiskt inte, men de är... Men förutom Stina. Ja, nej, mobba inte henne. Varför då? Hon är min gulliga lilla syster. Jag mobbar min lilla syster, jag kastar en boll i huvudet på henne i morse. Jag råk. Nej, vad du är snäll mot din lilla syster. Jag vet, kasta boll i huvudet på henne. Jag hoppas så... att hon aktar inte på sig när jag kastar iväg bollen åt min hund. Hampus, jag önskar att jag var som du. Det här ska jag vara. Så att, våran första Let's Play video, eller? Jag har inte ett trä nästan. Har du inte ett trä? Jag har inga trä nästan. Nej, du har inte något trä. Jag är så dum, den kan ta mitt trä. Nice. Jag är så jävla avundsjuk. Jag vet. Du är så jävla, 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 jävla avundsjuk. Ja, jag sa just det. Jag sa just sten. Sten. Hallå, ni alla kommer nog veta vad jag kommer hålla på med här. Jag kommer hugga sten! Nej, jag tror inte på det. Okej, jag lovar. Jag ska inte hugga så jävla mycket sten som jag brukar. Hur känner du på hugga sten? Ja, jag måste känna på hugga sten. Det var nog den dummaste frågan jag någonsin hört. Jag vet. Ja, så just det. Ska vi inte ha någon grotta där båda får hugga någonstans? Nej, jag ska börja bygga en grotta snart. Ja. Ska vi inte ha en sån här grotta tillsammans då? Jag tror inte det. Nej. Jag nobbar din frågan. No! Nej, jag vill flytta mitt hus. Helvete. Syn. För sent. För längst ute där jag är, där finns det en liten ö. Så bygger jag fram på den ön så har jag en liten egna ö för mig själv på en ö, på som har mitt hus. Men syn, jag vill ha en väg till dig. Du kan inte ha en egen väg. Eller ö. Eller vad fan? Jag har en egen värld, det här är min värld. Men du vet, jag bor på en ö och det är typ bara två block, tre block emellan. Alltså Hampus, sluta väsna så jävla! Det är inte mitt, vi har pratat som vanligt. Ja, vet du, prata asukt! Men sänk micken då! Du ska skrika, icke, vad fan! Icke, vad fan! Men... Men jag kommer sluta inspela, eller inspela, ja, jag kommer sluta inspela här. Så, ses vi i nästa avsnitt och då kanske vi har byggt lite mera och sånt. Ja. Hej då!